välkomna! Ny film, nytt äventyr! Nu ska vi göra något riktigt annorlunda. Nu blir det tedags. Så vi är på en tefabrik med teodling och vi ska se hur man gör te och vi ska ha en teprovning, så är med! Så vi är Bois Cheri Tefactory. La Bois Cheri. Ja, och här har de museum och lite allt möjligt. To the tea factory that you will see over here. The bag is coming to our plantation of tea over here and goes directly to the weaving room. Each bag only contains 10 kilos. We are still in winter season. Do we have the changement of our climate? The leaf was picked by hand and by machine. The plantation 250 hectares. Here, that's our weaving room. Here we have to put the leaf by length 25 centimeters to be ventilated. Where we have no ventilation, it's by air, natural. The leaf have to stay here for 48 hours in winter. Summer, 24 hours. After 48 hours, all the leaf will go in the bag again. Hang, convoy here. They will hang out to put in the machine manually. We have 4 steps upstairs. Like this at the back of you. In summer, the 4th step is filled. In winter, only the both was filled with the leaves of tea. Green tea, black tea was the same leaf. It's just a question of fermentation, but they are from the same leaf. Inside now you will see the crushing machine. After the crushing, fermentation. Fermentation 1 hour 30 minutes. Green to become brown. Only by the heat the color will change completely. 1 hour 30 minutes. Fermentation 1 hour 30 minutes, the dryer 10 minutes and go to the oven 10 minutes, 110 degrees Celsius, a very quick process. Crushing, fermentation to the dryer. Here we are doing electricity statics by a drum of plastic and a wool in the middle. Stem of the leaf. We use it as fertilizer for compost in the soil. We have no waste. The grading. We have 4 different grading here with this machine. The finest one to the biggest one. The fine is much stronger and tasty. To have one quality of tea, we have to conserve it in this container over here. 3 months. It's like wine. After 3 months, we take it off of this tea. We put it in the big cylinder at the back in this room. 1,000 of tea, 10 kilo of vanilla, and we have the tea of vanilla. Here, the loose tea machine. 500 grams, 250 grams, 125 grams. The tea come manually here in the packets. Compress the tea, remove the air, and it's cut, and it's have glue, and it's sealed after then. At the last, you put the date of product and the date of expire. The filters paper is for local market. It's the vanilla, the most popular and favorite tea, Mauritian tea on the island. The tea come manually here in the filters, 2 grams in the tea bag. It's heat at the middle just for the string. It's only the heat here.
Så här är teblad. Det är det här som blir det goda sen. På Bois Cheri Restaurant som vi ska prova teer. Så här är det vi ska testa. Ja, det här är spännande. Ja, du har inte din kokos. Jo, du har den här. Alla här finns det. Ja, vi har 13 olika tesorter. Nu ska vi satsa på rejält kissnödiga. Och lite kakor. Och sen är det bara att köra. Tea cookies. Det här är tekakor, alltså på riktigt. Ja, Släng ja det är gjort i te. Ja, precis. Ja, då har vi testat det svarta. Det var gott. Det gröna. Helt svart, inga konstigheter. Det gröna. Det smakar precis som det luktade i hela fabriken. Ja, hö. Ja, ja. Medan vi brygger teet så kör vi en tekaka. Gott så här shortbread med te i. Jag testade jasmin och det smakar inte, det är ingen skillnad på det ena och den andra gröna teet. Nej, testa. Och det här var nog så här. Moringa. Ja, nej, det var. Trycksdämpande. Medicin. Jo, det är jätteäckligt. Nej. Jo. Det var inte gott alls. Märks att han är lite yngre. Han har inget sportskit. Nej, jag säger som det är. Jag har inte inget filter eller sånt. Det var inget gott. Det var god. Alltså, exotisk frukt med socker. Den var jättegod. Ja, sånt här mint skulle jag kunna tänka mig att dricka. Han var kokosnöt. Dricka den medan vi väntar på nästa kanna. Ja, det var bra kokossmak. Med socker måste det bli jättebra. Thank you. Ja, risken är att den ena smaken dödar den andra. Och det är mer kokos än vanilj, tror jag. Jag vet inte. Ja, de är alla här. Vilken har varit godast då? Jag tror här är den faktiskt. Och sen var kokosen ganska god också, tycker jag. Jag gillar det svarta teet. Men jag gillar svart te utan någon smaker. Inget av de gröna var gott. Ja, det var inte det. Jag är inte riktigt för grönt te. Det så var ju exotisk frukt, det var också god. Men det blev mer så här juice-variant. Nu blev det lite annorlunda. Ja, men frågan var det smakar. Jag vet inte, för det borde bli perfekt. Men nej. Fast den är väldigt god. Riktigt Den blir god. jättegod om man brygger den från löste. I köket kommer det dofta rött liksom. För man känner... Nej, den där är nog bäst, tycker jag. Och här är utsikten då. Där man sitter i restaurangen och äter eller dricker sitt te. Ja, i butiken har vi då olika smaksatta rommer. Jag tror att man faktiskt kan få smaka om man säger till. Kanske. Och sen har vi teer här. Och en vanlig dubbelpåse kostar 300 då. Och det finns lite alla möjliga smaker. Och vi köpte faktiskt 2 sådana där. 160 styck.
Och så har råsocker också. Och så här. Ja, så det var te och teprovning. Ja. Teplantage. Jag har inte sett folk som plockar, men annars har vi sett Såg att de gick till där. jobbet. Ja, precis. Så vad tyckte du om teerna? Jag vill ju ha mjölk i, men det var bra ändå. Ja. Var det. Men jag kan tänka mig nu när vi faktiskt har köpt hem lite att det kommer ju bli jättebra. Ja, nu köpte vi då som sagt vaniljkokos. Jag tyckte att de här andra standard det var lite dyrt. 65 kronor blir det då. 20 tepåsar. Nej, 40. För det var ju dubbelt. Alltså, Dubbla. Nej, 50 är det. Det är 25 i varje. okej. Så 50. Så det kan, och våra kostar då 320 för 2. Alltså 160 styck. Så vi fick 100 tepåsar för 60 spänn. Ja. Men, De hamnar i husbilen. ja, det gör de. Men ja, nej, det var gott. Alla teerna var inte goda, men de som var goda, de var väldigt goda. Men det var lite annorlunda att göra liksom en teprovning, inte en och testa. vinprovning Nej, precis. eller Nej, romprovning. nej. Så det, Och just att testa dem, både utan socker och sen med så. Och vilken skillnad det gör med lite socker, hur det förhöjer smaken. Och sen bara sitta med den här utsikten. Ja, ja. Det är ju extra allt liksom. Yes, ja, så tack för att ni har tittat, så syns vi snart i en ny film. Hej då! Ja.